Våga. Oh, där. Ja. Där. Ja, kom igen, kom igen, kör, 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 kom igen. Så får jag ju deras fenomen. Aj, hjälp! Vad för helvete. Holy shit. Into the void. Woo! Granata. Okej, det var lång. Var är du? Var är du? Smok. Woo! Skräp. Sluta. Något så här. Reviving. Okej. Kom igen nu, nu kör vi. Kom igen. Klart det. Där är granata. Skicka va, skicka. Upp med dem. Nej.